I samband med skogsbruk ska hänsyn tas till naturvärden för att bevara den biologiska mångfalden. Det här ska ske vid alla åtgärder i skogen över en omloppstid. Utöver miljöhänsynen som tas i de brukade skogarna finns det skogar som har miljövärden och kvaliteter som motiverar att de långsiktigt undantas från skogsbruk. Vi har skogar som skyddas i form av naturreservat, biotopskydd och naturvårdsavtal. Det finns även skogar som skogsägare själva, utan ersättning, lämnar genom att göra så kallade frivilliga avsättningar. Andra skogar har värden som kan bevaras genom anpassad skötsel. Alla dessa olika former är viktiga i arbetet med att bevara den biologiska mångfalden. För många arter i dagens skogslandskap är de lämpliga miljöerna för få och för små, samtidigt som de ofta ligger för långt ifrån varandra. Skogslandskapet kan liknas vid en skärgård med ett hav av produktionsbestånd i olika åldersklasser. I havet finns det öar med biologiskt mer värdefullt innehåll. Den här fragmenteringen har gjort att svårspridda arter isoleras på ett sätt som gör att de på sikt riskerar att dö ut. Även de mer rörliga arterna, som vissa insekter och fåglar, kan få svårt när avståndet blir för stort mellan de miljöer som är lämpliga för dem. Så en god miljöhänsyn bidrar till att avståndet mellan öarna inte blir för stort. Det nås genom att lämpliga miljöer och inslag i skogarna bevaras och förstärks. Det här kan ske genom att man lämnar kvar hänsynsytor, hänsynsområden, kantzoner, enskilda träd och död ved. Hänsynen kan även bidra till att bevara strukturer som skiktning och ökat lövinslag. En hänsynskrävande biotop är en mycket viktig byggsten i arbetet med att bevara och utveckla den biologiska mångfalden i skogen. Biotoperna kan se olika ut beroende på trädslag, topografi, markförhållanden, historik och var i landet de finns. Även artsammansättningen varierar för olika biotoper, men gemensamt för de olika arterna är att de här miljöerna är viktiga för att arterna ska överleva. Kantzoner och bryn är övergångsmiljöer mellan skogsmark, vatten, våtmark, odlingsmark och bebyggelse. De avviker ofta från den angränsande skogen genom att de har större variation, högre lövträdsandel och ett avvikande klimat. De här zonerna är viktiga livsmiljöer för många artgrupper, insekter, lavar, mossor och fåglar. De är också viktiga för flera arters spridnings- och förflyttningsstråk i landskapet. Gamla och grova träd är viktiga för en mängd arter. Förutom att vara boträd för hålbyggande och hålboende arter som fladdermöss och fåglar är de en viktig livsmiljö för många insekter, mossor, lavar och svampar. Gamla storkroniga träd är viktiga för häckande fåglar som bygger stora risbon. Dagens skogar är fattiga på död ved i alla former. Studier visar att vi idag bara har cirka 10% av den mängd död ved som fanns i en mer ursprunglig skog. Av landets 2000 rödlistade arter i skogen är närmare hälften av dem beroende av död ved i olika former. Det är allt från döda stående träd, stubbar och lågor i olika nedbrytningsstadier och kvaliteter som beror på exponering, dödsorsak, trädslag, ålder, grovlek och hårdhet. Även klena träd som vuxit långsamt är viktiga för den biologiska mångfalden. I en flerskiktad skog är överlevnadsmöjligheterna större för en mängd arter, inte minst för fåglar vintertid.
Flerskiktningen bidrar bland annat till större födovalsmöjligheter, skydd mot predatorer och beskuggning av ljus och uttorkningskänsliga miljöer. Att det finns lövträd, särskilt gamla och grova lövträd, är mycket viktigt för den biologiska mångfalden. Redan vid 10% lövinslag i en äldre skog så ökar mängden fågelarter markant. Lövträd har också stor betydelse längs de mindre bäckarna och vattendragen. Bladen som faller ner i bäcken blir föda för en mängd smådjur som i sin tur är föda för fiskar och fåglar. I dagens skogslandskap varierar behoven av att återskapa naturvärden från skog till skog, men också mellan olika delar av landet. Genom att lämna kvar enskilda träd, trädgrupper, hänsynsytor och kantzoner för framtiden kan en del av de brister som finns i våra skogar återskapas, samtidigt som de redan befintliga värdena kan förstärkas.